Jag tycker definitivt att man måste tro på sig själv för att bli bra. Tror man inte på sig själv så finns ingen annan som heller ska göra det. För att må bra så, ja, jag tränar ju och äter rätt. Så genom att hålla dessa två i balans så mår jag bra. Jag har både kortsiktiga och långsiktiga mål. Kortsiktigt är då att försöka ta guld på junior-EM i sommar och att hoppa 8 meter. De långsiktiga målen är att ta sig till OS eller VM och placera sig på det eller till och med vinna det. För mig är det viktigt att sätta mål för att man skapar något till sig själv, typ drivkraft. För att när man springer väldigt mycket eller tränar väldigt hårt så har man dessa målen framför sig, som att jag ska ta guld på JVM i sommar. Om man är så pass ung så ska man helt klart göra det för gemenskapens skull. Har man kul och har gemenskap med sina kompisar så är det inte bara träning som ger resultatet. Hur mycket du kan träna och hur mycket du kan. Utan det är liksom hur kul du samtidigt också kan ha. För att må bra så tycker jag att man borde träna 3-4 gånger i veckan om man inte har någon speciell idrott som man utövar. Om man har ett aktivt sportliv så är det viktigt att man även tänker på att bara ha kul. Och ha andra saker som flickvän och kul med kompisarna och sådana saker. Så att det inte bara blir fokus på idrotten hela tiden, för då blir det till slut inte kul längre. Inför en tävling så är det musiken som plugas in i öronen. För då, alltså man kommer in i sig själv och kan tagga på ett helt annat sätt än om man springer runt och latchar och har kul. För då har man fokus på så många andra saker. Jag heter Tobias Nilsson Montlow. Och jag hoppar längdhopp.